Då så, hej! Johan Falk heter jag. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och det är en video som handlar om medelvärde, median och typvärde. Och vi ska se vad det är för någonting, hur man kan räkna på det och även hur man kan räkna på det utifrån frekvenstabeller. I en annan video jag ska spela så kommer du få se hur man kan räkna på det här med hjälp av sin grafritande räknare också från frekvenstabeller. Men det kommer i en annan video. Så! Du har säkert hört de här grejerna förut. Den här videon för matte 2B förresten. Så det här är repetition. Du ska ha läst det här i tidigare kurser på grundskolan och sådär. Men vi går igenom i alla fall. Tre lägesmått. Det kallas för lägesmått som beskriver data man har samlat in med ett enda värde. Vi har medelvärde som är genomsnittet av de mätningarna man har. Vi har median som är ett mittenvärde. Det som har lika många värden ovanför som under sig. Och vi har något som heter typvärde också, som är lite ovanligare som begrepp. Fastän det beskriver det vanligaste värdet, så är det det ovanligaste måttet. Lite konstigt. Jag tänkte vi ska börja med att kolla på hur man räknar på medelvärde. Och du har hört det här förut, för att räkna ut ett medelvärde så lägger man ihop alla värden och så delar man med hur många man har. Så vi har summa delat med antal kan man tänka. Om vi till exempel frågar ett antal personer hur mycket kostar din mobil så kan vi få ett antal olika svar här. Vi har 11 mätningar i det här fallet. Ska vi räkna ut ett medelvärde på det så kan vi kolla hur många mätningar gjorde vi, 11 stycken. Vad är summan av alla de här? Det är 30 200 i det här fallet. Och då får vi ut ett medelvärde som är 2745 ungefär. Medelvärde kan man skriva med x och ett rakt streck över. Det här strecket har halkat snett, det ska ligga rakt över. Det är ett sätt att beteckna medelvärde inom matematik och statistik. Så, vi lägger upp dem och delar med hur många vi har. Jag ska visa hur man kan göra det här med lite knepigare data. Istället för att fråga 11 personer vad mobilen kostar så kan man fråga 154 lärare, vad har du för lön? Det här är gammal statistik så att du ska inte fästa för mycket vikt vid det. Men så. Sådana saker redovisas ganska ofta i ett diagram. Så här, det här kallas för ett histogram. Då har man kallas för klassindelad data. Istället för att man redovisar varje enskild lön så grupperar man dem. Här är vi då lön mellan 24 000 och 25 000. Lön mellan 25 och 26. 26 och 27. Så klumpar vi upp alla som har mellan 26 och 27 000 i lön till en enda stapel här. Då kallas det för att man gör ett histogram med klassindelad data. Och här står ett intressant ord, frekvens. Det betyder antal, hur vanligt någonting är. Det berättar frekvensen. Så vi kan se här att det är en lärare som hade lön mellan 24 och 25. Sex lärare som har lön mellan 25 och 26. Här uppe är lärare som har högre lön och sådär. Och vi kan räkna på medelvärde på precis samma sätt. Vi kollar liksom den totala lönen, lägger ihop alla lönerna för de här lärarna och delar med hur många mätningar vi har. Men det är ganska svårt att se det här diagrammet. Istället så kan man ha någonting som kallas för en frekvenstabell som innehåller precis samma data. Men när man då har frekvens angiven i den här tabellen. Så lön mellan 24 och 25 000, det var en som hade. Lön mellan 25 och 26, var det sex som hade. Och så vidare. Så tar man och lägger upp alla lönerna och delar med hur många mätningar man hade. Och så får man fram medelvärdet. Men, tänker man då, när vi börjar här ska ta första läraren. Vad är det för lön egentligen? Det är någonstans mellan 24 och 25 000. Och det står inte exakt vilken lön den här läraren hade. Då gör vi så att vi tar medelvärdet i varje intervall. Och bara låtsas att alla ligger prick på medelvärdet. Det är det vanligaste sättet att göra det på. Så, då gör man det och sen så lägger man ihop. Summan av det här delat med hur många mätningar vi gjorde. Och vi kan räkna ut om man tittar noga på det här och summerar så får vi 154 stycken mätningar gjordes i den här. Okej, okay. Så vi ska dela med 154. Vad är det vi ska dela med 154 då? Jo, vi hade en lärare som hade lön på, gissar vi, 24 500 mitt i det intervallet. Så hade vi sex stycken lärare som hade 25 500 mitt i nästa intervall. Kan man lägga upp 25 och 5, plus 25 och 5, plus 25 och 5. Och det blir ganska jobbigt i slutändan. Mycket fiffigare är att göra så här. 24 och 5 gånger en lärare.
25 och 5 gånger 6 lärare, 26 och 5 gånger 8 lärare och så vidare. Och då får vi till slut 4,5 miljoner av det här. Tar vi det och delar med 154 lärare så får vi ett medelvärde som ligger på ungefär 29 000, lite drygt. Så här är ett fiffigt sätt att räkna på när vi ska räkna på medelvärdet från frekvenstabeller. Så kan vi ta liksom, multiplicera varje värde med hur många som hade just den lönen. Så, det är medelvärde. Vi ska se sen i nästa video hur man kan räkna på det här med sin TI-räknare. Men det tar vi där. Hur är det med median då? Jo, median är, det kanske du inte riktigt kommer ihåg, men man brukar ofta säga mittenvärdet. Lite snyggare sätt att säga det är att det är det värde där det finns lika många mätningar över som under. Så det ska vara lika många mätningar som är lika med eller större än medianen som det är som är lika med eller mindre än medianen. Då har man hittat mittenvärdet. För att göra det så ordnar man alla mätningarna i storleksordning och hittar det värde som är i mitten då, i den här raden. Och skulle man ha ett jämnt antal mätningar så det blir två värden som är i mitten och då tar man medelvärdet av de två och kallar det för medianen. Så, ett exempel på det. Hur mycket kostar din mobil? Så har vi de här mätningarna igen. Ordnar dem i storleksordning så får vi det här. Och så kollar vi vilket värde är i mitten, vilket är det som har lika många över som under. Det hittar vi här, 2300. Det finns fem värden som är lika eller mindre. Och det finns fem värden som är lika eller större. Då har vi hittat medianen. Så median här är 2300. Om vi har den här frekvenstabellen istället då, med lärarlöner. Och ska hitta medianen här. Då är det lite knepigare. Egentligen gör man det här med kalkylprogram, Excel och sådana saker. För det är jättesnabbt där. Men om man skulle göra för hand, då gör man så här. 154 mätningar. Då betyder att medianen är det värde där det finns 77 löner som är mindre eller lika med det här medianvärdet. Och det finns 77 löner som är större än eller lika med medianvärdet. Och då får vi helt enkelt dyka ner, kolla närmare på den här tabellen och börja räkna. Så här är en lärare, 7 lärare har vi passerat, här är 15 lärare har mindre än eller lika med den här lönen då på 27 000. Och så kommer vi fram till att här ner hit så har vi täckt in 66 stycken lärare. Och här ner hit så har vi täckt in 81 lärare. Och det ska vara 77 stycken som har lika eller lägre lön. Då har vi hittat medianen. Så här någonstans då, mellan 66 och 81, i det här intervallet, där ligger medianen. Och då tar vi i det här fallet, lägger medianen mitt i, 30 500 ungefär. Det finns exaktare sätt att göra det på, men det ska vi inte bry oss om här. Så. För att vadå? Om medianen är 30 500, då kommer det finnas 77 lärare som har lika eller lägre lön. Det är dem. Och det finns 77 lärare som har lika eller högre lön. Det är dem. All right. Det är medianen. Vi tar och hoppar vidare till typvärde. Som är det vanligaste mätresultatet. Det är väldigt lätt att ta fram det vanligtvis. Det är inte så ofta man använder det som sagt. Men det finns ett tillfälle där det här är extra användbart. Och det är när man inte har liksom tal eller värden som man mäter. Om man till exempel frågar folk vad de har för mobilmodell. Gör en undersökning på det. Då kan man inte räkna ut medelvärdet av mobilmodeller. Det funkar liksom inte. Man kan inte summera dem och dela med antal mätningar. Men man kan säga vad är det vanligaste. Så i de lägena kan man använda typvärde. Det kan vi göra annars också förstås, men det är extra användbart då. Så, om vi skulle göra det med lärarlönestatistiken här. Så kan vi se direkt här från diagrammet att det finns ett värde som är vanligare än de andra. Och det är det här intervallet, 28 000 till 29 000. Och då säger vi att typvärdet ligger här mitt emellan. Så. Och det händer då att man får den här frågan. Vad händer om det är flera värden som är vanligast? Om vi hade haft den här 31 till 32 000. Om den också hade stuckit upp här och varit lika vanlig. Vad hade vi gjort då? Finns det liksom två typvärden då? Eller ska vi ta medelvärdet av dem? Eller gör vi? Och det vi gör faktiskt är att vi säger att det finns flera typvärden.
Jag tror att man på svenska säger att det är multimodal data, som ett fint ord. Det kan vara engelska istället, man ska säga multimodal, men jag tror att man kan säga det på svenska också. Du kommer att säga ordet mode, som är det engelska namnet på typvärde. Och det här är bra att komma ihåg att mode betyder typvärde, för du ska jobba på Khan Academy sen, och då kommer du träffa på ordet mode. Det betyder alltså typvärde, det vanligaste värdet. Och det var det. Tack så mycket för den här gången. Vi ses i nästa video. Hej då!